På landsbygden utanför Kalmar har invånarna fått se kusten med dess små vikar sakta växa igen på grund av övergödning. En sammanslutning av 16 föreningar kallad Kalmar Norra Miljösektion ville göra något. Med hjälp av pengar från landsbygdsprogrammet köptes maskiner in och det stora röjningsarbetet kunde få fart. Under 4 års tid har mycket hunnit göras. Bland annat har 8 våtmarker och fosforfällor anlagts. Vass och alger har röjts bort från strategiska platser och samarbetet mellan föreningar och lantbrukare har stärkts. Sammanlagt har 10 000 ideella timmar lagts ner på projektet.